till Joel Autos Ventures. Jävla glömt kortet till den stora karen. Ja, så kan det vara ibland. Men idag är det, ska vi fiska lite jiggfiske här. Får vi se, det är rätt mycket vatten, men vi får se. Vi provar väl. Jag återkommer om det händer något. Ha det gött, hej! Gren. Ska vi byta kanske? Byta jigg. Prova något annat. Jag håller på att gå sönder med. Vi hör för något. Den kan vi ju kasta till lite. Ska få vara denna lilla. Kan vara kädd i Fire Tiger. Den kanske ger något. Den kan vi skänka till elemissionen. Den kan vi slänga sen. Den kan vi lägga där så länge. Jävla synd att jag glömde kortet hem. Ja, så är det. Ibland tänker man och ibland inte. Kasta lite i alla fall. Det kan ju inte skada. Oj. Då är det. Nu är frågan. Åh, det går nog fan. Med risk att bli blöt. Ja. Ah.
Och vi ser om vi kommer över här. Ja, det gör vi nog. Tjofarallan. Och den var ju lös och in i helvete med. Gick. Så. Ja, den är lite ostad. Fan vad det var jävligt här då. Ändå det är så mycket vatten. Jag har alltid kommit om det händer. Prova lite här. Här är inte så jävla strömt. Fast här är ju mer strömt än man brukar då. Men vi får se. Det kanske blir något. Det vet man aldrig. Det heter ju fiske och inte fånga. Men det smäller roligt om fisken, man vet ju aldrig när jag ska smälla på. Kom in i den jävla brähögen. Det är ju som ett saket med bräderna. Det är något gammalt gris i mojs. De är så nerruttna nu så de sticker bara upp en sån här bit från botten, men fastnar man i dem så är det kött. Då är det bara att dra av linan och se glad ut. Då ska vi se. Vi ser vad vi har för andra roliga grejer.
hoppas. Men det finns ingenting. Här har vi lite olja grejer. Nu får vi se. Här har vi en tung grej. Den kan vi ta. Och sen... Nu tar vi jävla en glitterbugg. Den kan vi göra. Den kombinationen funkar nog. Detta kan nog bli kalas. Oh ja. Det kan nog bli fint det. Får vi gå vidare. Då går vi vidare. Jag kommer tillbaka om det händer något särskilt. Har du gött? Ja, det blev ingen fisk denna gången. Men jag hoppas ni gillar avsnittet ändå. Glöm inte gilla, dela, prenumerera. Så hörs vi. Har det gått så länge. Hej.